Titta, du ska göra så här, det ser bra ut. Precis. Ja, men nu är du här i alla fall. Bortryck och vatten i rätt ordning. Ja, men dra åt helvete. Jaha. Var inte det förut eller? Nej, det brukar vara vatten först. Jaha. Det var första. Det ska vara så. Ja, det är bra, vi vet det. Här finns det korv också. Och du har nummer ett. Du har fått mitt startnummer. Varmkorv också. Ja, tar du då. Ja. Oj, oj, oj. Vänta. Bara plocka på en varmkorv med bröd. Det är det man vill ha. Då klarar jag mig nog. Jag tror det var. Oj, oj, oj. Har det varit kämpigt? Ja, svårlöp. Ja. Ner för den där backen. Ja, alltså, knösa ner där. Ja, det är stenigt och det är lite blött. Det går liksom, man är rädd om fötterna. Ja, det är det faktiskt. Men det är en bra bit kvar här nu som är fin. Det är jättefint kvar nu. Ja. Och vi önskar lycka till. Ja, tack så mycket. Tack för kolen och drickan. Bra jobbat. Bra jobbat. Grymt. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat. Nej, jag ser ingen. Då har du 100 meter fritt. Bra jobbat! Bågan! Bågan! Det är grymt. Bra jobbat! Det ser jättebra ut där tycker jag. Ja, ni är grymma! Ja, ja. Vad roligt! Nu är det bara hängbron kvar över älven. Ja, nästan! 750 meter kvar nu. Bra jobbat! Cirka 750 meter kvar. Grymt jobbat! Bra jobbat! Husa, det var en kvar. Ja. Grymt! Grymt. Bra jobbat. Bra jobbat. Nu är du snart framme. Härligt. Ska bli gott. Ja. Bra jobbat. Passera båtkrog. Underbart. Bra jobbat. Tack. Heja, heja! Nu... Inte, ni har jättelite kvar nu. Grymt jobbat! Bra jobbat! Grymt jobbat tjejen! Yngsta deltagarna tror jag. Det är grymt. Ja, Agneta. Bra. Nu är det inte långt kvar. Okej, du är det. Ja.
Bra jobbat. Okej, bra jobbat. Bra jobbat. Du får dricka snyggt, André. Bra jobbat. Riktigt bra. Pappa kommer bli stolt över dig. Så tar vi lite vatten åt huvudet och hela fadronen där. Ska du ha piller? Lyckopiller? Nyskottet. Okej. Okay. Stereo. Bra vattnet. Det är det bästa med hela morgonen. En till. Bra jobbat. Jag vill ta 4-15. Ja. Kom igen. Åh, vad hon gör! Någon sa att vi är pappa framför oss. Nu är vi pojken. Ja. Jag vet inte vem som var piggast, men de gjorde bra bägge två. Jag vill ta det på 4-15. Farsan klarar på 5-15. Ja, det är grymt om du klarar. Ja, jag håller tummarna. Löparna kommer, eller här fraktas det inte några löpar. Här finns det bara ett alternativ och det är mål. Ja. Kommer du över vi eller? Vinner du över? Ja, jag väntar. Ja, jag väntar. Då blir det bröstra så. Åh, oh, vinna bara. Ja, det får vi. Nej. Elände. Hjälpa dig. Vad ser du då? Det, ja. Nej, inte. Ja. Det är 2,9 här. Och du hittar ju nu, vet du. Bra jobbat. Heja Danmark! Heja Danmark! Heja, heja! Det var jättebra det här. Grym, bra jobbat! Här rakt över. Otroligt! Halleluja! Ja.